Nummer 16 har vi nu, Emelie Bäckström från Härnösands Brukshögskolan med Kerstin Freddy som i framtalen heter Sunnangårdens Filip. Nu ska det eländiga regnet ösa ner igen. Ett litet tips till er som tycker det är tråkigt med regn. Anmäl er som funktionärer till nästa års SM så ni sitter i tältet. Till den 3.